Ja, det är bestämt att det är två minuter vi som vill ha sig på den. Bra, Jona! Jag är mycket snabbare. Som är på andra plats. Nej, det är Lukas Messing som är på en andra plats. Jona kan hoppa in. I första kurvan, man hoppar upp och går högt upp. Och då hör Lukas på att ta det här med Jonathan svarar. Det blir Jonathan som leder för Lukas. Andreasen ser ut. Han blir upp under kurvan så är det en hög fart på den. Och Lina och Oskar som också ser upp det här. Och det var hemma mycket där, men Martin Meister kom in på en tredje plats i alla fall. Det här får vi se om domarna har långt kommit.